Välkomna till en ny video på min kanal. Hej. Idag är jag här med mina lilla syster Johanna och Jossan igen. Yay. Jag ser Jossan på YouTube och likar den. Och jag gör sådana här shoutouts som vanligt i varje video. Vilka stör sig på det, så ja, alla som stör sig på det kan ju kommentera det. Jag skojar. Idag så ska vi göra en video där vi ska säga alltså saker man kan göra, och så ska vi hålla upp då en lapp med det namnet på den personen vi tror. Får man namnet på sig själv? Ja, det får man. Och då har vi också lite olika färger på de här lapparna. Såklart. Fick vi inte det? Jo. Yes, oj, Johanna fick den tråkigaste färgen. Fick välja färg. Jaha, fick hon. Så vi har också olika färg på lapparna. Jossan har rosa, Sanna har blå, och Johanna hon har grå. Det var mest lite svart. Först tänkte jag att man skulle ha, att vi skulle ha liksom färg på den, alltså den färgen, så skulle jag ha på oss tröja i den färgen. Så det blir lättare, men jag kommer på att jag kan inte tänka mig på om en mamma färg är svart, eller tror jag inte du heller kan. Nej. Så det gick inte. Okej, okay. Först är, vem av oss skulle överleva bäst på en öde ö? Nej, fan, det fick inte vara Sanna. Jo, jag tror typ Sanna. Ja. Johanna skulle inte klara. Vem är smartast? Okej, alla höll med om att hon skulle överleva på nära. Mm, vem är smartast? Man kan tycka lite olika. Vem skulle ställa upp i Paradise Hotel? Jag skulle säga det. Vem av oss lyssnar på Justin Bieber? Kanske inte längre, men... Jag är ganska överens om det. Vem skulle klara sig längst i The Hunger Games? Jag! Jag tror fan det! Nej! Jag hade ju... Jo, jag tror fan också det! Jag tror det! Jag tror jag hade... Så jag vet inte, jag har sprutat gömt mig bara. Ja, jag tror. Jag är ganska snabb. Går ju ut och så. Nej, alltså, jag ser ju, det är det som är grejen, att jag är ju efterlyst, så hade ju, liksom, jag hade ju... Ja. På något sätt tror jag fan hon skulle klara sig. Vem bajsar mest? Oj, nej! Jag menar detsamma. Du bajsar hela tiden, men jag måste bara bajsa. Jag vet. Och sen kan jag bajsa. Det är bara pinch, så bara gå och bajsa. Ja, jag gillar ju att bajsa inte hemma heller, det är någon grej jag börjat för. Jag bajsar bara hemma. Jag bajsar när jag bajsar. Idag bajsar jag på stan på ett café. What the fuck? Ja. Vem av oss är mest tantig? Beter sig som en tant. Ja, det var ju solklar. Vi ser det i din tröja. Ja, men! Ja, alltså jag sa det när jag kom in, jag bara what the fuck? Vad fan är på det? Nej, jag tassar. Vem av oss sminkar sig bäst? Nej, jag tycker ju att jag... Ja. Det är så bra, man kan bara titta rakt fram, och man kan ju se i viewfinder vad ni håller upp utan att titta. Ja. Det är inte så bra att titta där, men alltså, det var smart ändå. Vem av oss kommer att hamna i fängelse? Nej, det är Sanna eller jag. Du håller upp och ner. Det är jag eller Sanna. Det du skulle gå hur långt som helst för att ta upp en Chanel-väska. Du skulle kunna börja jobba för en MC-klubb bara för att om du skulle kunna få en Chanel-väska i månaden. Är det olagligt att jobba för en MC-klubb? Det gör och det beror på vad de gör. Vad är det? En strippklubb när man är 17. För jag är stripp på Bustin AB. Just det. Vem av oss är mest kriminell? Nej, för du är inte kriminell om du bara visste vad jag gör. Om du bara visste vad jag gör. Ja, själv gör man ju ingenting. Du säger att barnen inte har kommit fast den har kommit, så det är ganska olagligt att man kan hamna i fängelse. Ja, det gör jag faktiskt. Man kan inte hamna i fängelse. Vem av oss har störst sannolikhet att gifta sig bara för pengarna? Det är inte jag, aldrig livet skulle jag aldrig... Okej. Fast jag skulle aldrig göra det, den måste vara snygg liksom, killen. Ja. Eller. Vem av oss är mest bortskämd? Va?
Ja, vem har ett hus och inte sover? Du sitter här nere i huset och tar inte ens upp disken och säger mamma, hon har en korg. Hon ställer sin disk i korgen. Jag jobbar liksom. Nej. Så hämtar mamma den här korgen upp till huset och diskar mamma. Så kommer mamma ner med rena tallrikar och så till. Och så gör mamma mat och det bara kommer nu. Jag gör allting. Men nej Jossan, du är så jävla bra för att du ska se allting du får. Alla väskar och dyra saker. Nu ska jag berätta, nu tar vi nästa. Vad är det rummet för dina kläder? Ja, vi kan ju hålla med om att det är någon av er två i alla fall. Den kostar typ 100 gånger mindre än vad ditt hus kostar här, Fina. Nej. Jag gillar att ingen kommenterar att jag har flera hästar, att det skulle vara... Ja, just. Jag fick en agn. Köpte du dina hästar? Nej. Ja, det är typ sanna. Alltså. Ja, det är alltså, jag tror jag. Ja, det kanske är jag ändå. Jag är typ minst motskämd. Nej, det är du verkligen inte. Fast det är bara du som typ men ser. Men nu någon. Har vi nästa fråga. Vem av oss skulle låna pengar och sen aldrig betala tillbaka? Ja. Och den är ganska självklar. Jag! What the fuck? Sanna sitter här och förutom Sanna. Har du sett hur mycket mamma köpte ut så att du har betalat tillbaka? Men jag, har du lånat eller har du fått det? Nej, allting har ju fått ja. Lite med julklapp, jag köpte det själv. Jag säger så här, mamma jag vill ha någonting. Säg någonting då, jag har fått låna och inte lämna tillbaka. Du kommer inte på någonting. Nej, för det inte finns något. Nej. Vem av oss är den mesigaste? Nej, nej. Fy, det skojar du. Men du skulle sätta dig ut och tatuera dig. Ja, vem ska man fast du skulle sätta dig och piercade dig. Ja, men du skulle inte, och testa göra det på Jossan då. Jag satt och tatuerade mig och tog en navelpiercing och hon har inte bara grejt skit. Okej, okay, det kan jag säga. Någon tatuerade sig, hon är på att dö, hon ville avsluta och komma tillbaka en annan dag. Nej. Jag sa här lite tatuerade. Men skit. Vem av oss skulle kunna använda någon annans tandborste utan att fråga? Nej, hon ska aldrig våga göra något sånt, det är du. Jag skulle aldrig låna någon annans tandborste. Jo. Jag brukar låna folks tandborste. Vem av oss är snålast? Va? Ser du vilka jag delar med mig av och sånt? Vadå? Ja, men jag vet inte allt. Jossan. Jag är verkligen inte snålig. Jag brukar alltid gå till McDonalds varenda dag. Jag brukar överallt mitt i natten. Och jag köper upp alla mina pengar direkt för att jag inte är snål. Vem nej. Av oss har fulast naglar? Det får vi se för dagsformen. Dagsformen är ju denna, men man skulle ju kunna säga den här. Det är ju bara tillfällighet att jag har fina naglar. Jag får inte ha fina naglar, jag måste ha fula naglar. Vem av oss kommer bli uteliggare? Va? Nej! Alltså, va? Jag tror ingen kommer bli uteliggare, men... Jag skulle aldrig. Vem av oss har kuggat på teoriprovet flest gånger? Jag gillar att du bytte uppkörning mot teorin. Vem av oss skulle kunna stjäla godis från ett barn? Jag skulle kunna göra det. Jag är inte snål så jag kan bara köpa själv. Jag vill inte ha något äckligt. Vem av oss har tappat sin telefon i toaletten? Oj. Nej, det är det senaste igår. Vem av oss är bäst på matte? Nej, jag är jättesuger. Nej, du suger. Vet du hur man gör såna här fullständiga andra grads ekvationer för det? Är det? Nej, precis. Vem av oss skulle kunna bli tillsammans med en mycket äldre man? Ja. Nej, kanske det. Nej! Vem av oss skulle vinna en tävling i att äta 15 varmkorvar med bröd snabbast? Ja. Nu är det sista frågan här. Vem av oss är latast? Jag tycker att vi var ganska överens om många grejer. Ja. Men vissa har vi ju absolut. Nej, jag tror det är Sanna. Jag tror det är Finke. Jag och Jossan är nog bortskämdast med att vi får mer saker. Du är mer bortskämd med att hon liksom agerar din assistent, skulle man kunna säga. Ja, exakt. Precis att du får dyra grejer. Nej. Nej, det tror jag inte. Nej. Nej, 600 000. 600 000. Men, ja. Min kan tro att det har varit 14 000.
Nej. Ska jag sluta bråka? Ja. Ja. Okej. Okay. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och om ni gillar den här typen av video, så tumma upp detta klippet så vet vi, så kan vi göra fler såna här. Ja. Och glöm inte att prenumerera på min kanal och på deras kanaler. Ja. Och jag med den där. Jag sitter fast då. Ja. Så ses vi i nästa video. Ha det så jättebra. Hej då. Hej då.